Hej och välkomna till Inet, det är jag som är Johan och idag står jag här med HyperX Pulsefire FPS Pro, vilket är en ny högpresterande gamingmus som är prispressad. Om vi börjar med formen så ser vi att det är en ganska klassisk form för en gamingmus. Den är gjord för högerhänta, är lite högre här på vänstersidan för att kunna lägga i den här delen av handflatan. Den är täckt i en gunmetal liknande plast som är matt och fin, väldigt trevlig att hålla i. Den har ett hölje för hela, alltså inga separata knappar. Sammanlagt så har vi 6 knappar på den som alla är programmerbara. Om vi börjar, vi har 2 här på vänstersidan. Och här på sidan så hittar vi ett mönster som vi ofta hittar på saker där man inte ska glida. Om ni är ute och går på vintern så kommer ni säkert se det på några stålbroar någon gång. Väldigt trevligt att hålla i. Först när man håller den kanske det här gummit känns ganska hårt, men det är väldigt bra grepp i det så man vänjer sig väldigt snabbt. Och på ovansidan hittar vi resten av knapparna. Det är en vanlig vänster- och högerklick och så har vi även en klick i scrollhjulet. Och här uppe så har vi DP-indikatorn och som ni ser så byter den färg beroende på vilken sens vi har. Vi har RGB både här bak vid loggan och uppe i scrollhjulet och båda dessa går att ställa in hur man vill med deras programbara Ingenuity som nu bara laddar ner helt gratis. Och på högersidan här så har vi samma material som vi har på vänstersidan. Väldigt greppvänligt och fint. Värt att nämna är att alla de här knapparna har omron-switchar. Väldigt högkvalitativa och lång hållbarhet på dem. Vänder vi på musen och kikar på undersidan så är det väldigt ren undersida. Vi har 2 stycken stora glidmattor och så har vi den optiska sensorn. Och det är en Pixart 3389, en väldigt högpresterande sensor och väldigt bra för FPS. Vilket också hörs i namnet, det här är ju en mus tänkt för just FPS. Hela musen väger 95 gram, så det är en lätt mus. Sist men inte minst kan vi också påpeka att det är en flätad kabel. Den är cirka 1,5 meter lång och har bra rörlighet. Ja, och det var en snabbtitt i ordets sanna bemärkelse. Detta var alltså HyperX Pulsefire FPS Pro, en modern gamingmus i klassiskt snitt. Ni hittar den i länken nedan. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal om ni vill se mer av detta. Jag är Johan på Inet, vi ses i nästa video.